kallbadar. Och känns som att det kommer komma en haj att attackera mig. Här finns det isbjörnar. Tror du inte? Jo, jag vill! Ja, då är det bara... De peppar dig nu. Ja. Det känns som att det kommer kunna ful finger upp mig. Men du. Nu kommer jag säga massa fula ord. Ja. Jag kommer säga helvete. Vad gör du, Freja? Bra, kom igen. Lite till. Jag vill få 100 kronor. Det kommer att vara lite kanske nästa. Bra, Freja.